Matriser i kvantfysik. Det här är till min sommarkurs kvantfysik i verkligheten. Jag har några andra videor när jag går in på detaljer. men Låt mig säga ett par ord bara vad obestämdhet betyder i klassisk fysik. Om vi har en kulstötning så beskriver vi kulans tillstånd när den flyger med läget x och hastigheten v. Vi kan gångna med massan m så får vi rörelsemängd p som är det som oftast används i klassisk mekanik av Newton till exempel. När han formulerar sina lagar använder den rörelsemängd. Men för våra ändamål så kommer det här objektet hela tiden ha samma massa. Så det är utbytbart, vi kan prata om hastighet om vi vill. Så Vi kan säga att en kula som flyger beskrivs av vad den är och hur fort den far. Och när den landar så kan vi mäta var den landar. Om kulstötaren försöker göra samma kast hela tiden för att öva, så kommer det ändå bli en viss spridning kring ett medelvärde som jag kommer beteckna med hakparentes. Vi uttrycker det i språk, som att kulan kanske landar 5 meter plus minus någon centimeter om det är väldigt bra kulkastare som träffar väldigt bra. Men i klassisk fysik betyder jag inte på att om vi skulle mäta mer och mer noggrant och specificera mer och mer noggrant vad det betyder för kulan att träffa ett en viss punkt. Så skulle vi kunna få ner den här mät-onoggrannheten. Men kvantfysik säger att i den mikroskopiska världen finns en undre gräns för hur noggrant det går att göra det, för hur lite det går att få ner den här obestämdheten till. Det finns en inbyggd obestämdhet. Och Vissa mätstorheter, som just läge och hastighet eller läge och rörelsemängd, står i en slags motsatsrelation. Så det finns en naturlig inbyggd obestämdhet vid mätning av läge och rörelsemängd. Men det gäller inte alla mätstorheter ens i kvantfysik. Till exempel, det här gäller rörelsemängd i samma riktning som läget. Så det finns ingen kvantfysikgräns på hur noggrant man kan mäta läget i x-led och hastigheten i exempel y-led. Utan det här gäller alltså samma riktning. Det är det p-et här att det är P i samma riktning som det här läget mäts i. Och det här är grekiska delta, vi ska alltså tänka på delta x. Som att det här är en naturlig inbyggd version av den här bekanta sortens osäkerhet som vi alltid stöter på i vardagslivet. Att vi mäter någonting och det är plus minus någonting. I statistik finns det precisa definitioner. Att standardavvikelsen kan vara från medelvärdet till en viss bit ut. Eller det kan vara hela den här bredden? Och Det går att göra det mycket mer precis, men för mina ändamål och ändamålen som Heisenberg hade i sina artiklar, så är det lite av en detalj. utan Vi ska ha det här intuitiva konceptet av en spridning, en bredd på en fördelning av mätvärden. Och Nu pratar vi alltså om en inbyggd, naturlig undergräns på hur noggrant vi kan mäta saker. Och man först hör Det här låter lite vagt och luddigt, men det är väldigt precis. Det precisa påståendet som Heisenbergs arbete ledde fram till var att om de matriser x och p som representerar lägre rörelsemängd, då kommuterar inte matriserna. Det vill säga ordningen man gånger ihop dem spelar roll. Men det här så menar jag samtidigt, att om du mäter x och p samtidigt så kommuterar de inte. Och de här två ekvationerna är ekvivalenta, flytta över p gånger x till högerledet bara, så får du den här ekvationen. Och det här gäller ju inte för vanliga tal, om vi gånger ihop 3 gånger 2 så är det samma sak som 2 gånger 3. Det är därför Heisenberg tvingades till det här med matriser. Så vad är då en matris? En matris är en liten tabell. Vi kommer mest jobba med två gånger två tabeller. Där raderna är de här och spalterna är de här. En matris som bara har en spalt kallas en vektor. Här har vi två spalter. Då. Och det som skiljer matriser från måliga tal är just hur man gångrar ihop dem. Så har vi en annan matris, B, som har elementen E, F, G och H. Får vi till exempel det här övre högra elementet i matrisen C som definieras som a gånger b nu. Genom att gånger ihop a gånger f plus b gånger h. tar igen. A gånger f plus b gånger h. Och så kan du gå igenom de här och titta att det är samma princip i varenda en. Du ska alltså gånger ihop en viss rad i den här matrisen med spalt i den här matrisen. Och En del som hör det här tycker att det här var ju så lätt, jag kan ju matrismultiplikation. Men har du tänkt på det på det här sättet? Det den här regeln säger är att för att komma från 1 till 2 i någon bemärkelse måste man gå på alla sätt emellan. Så man kan uttrycka det här elementet 1, 2 som betyder rad 1, spalt 2, det vill säga det överhögre elementet i matrisen c, som summan över alla sätt att gå emellan. Är du inte van vid den här summanotationen så strunta i den. Tänk bara på det som står här. Den regeln som står här är just att du går gånga ihop a1,1 med b1,2. a1,1 kallar jag lilla a. B1.2 kallar jag lilla f. för Det är just rad 1, spalt 2. Nu måste plussa alltså A1.2 som är B och B2.2 som är H. Och det är den här egenskapen som kopplar det till kvantfysik. Här är som jag skrev ner den här regeln innan de insåg att det var matriser det handlade om. För att Den här formen visar just att för att komma till det här elementet, 1.2, så måste vi gå via 1.1.1.2 och 1, 2, 2, 2. Vi ser alla sätt däremellan precis som dubbelspaltexperimentet. För att komma härifrån till hit så kan vi gå antingen via ena vägen, andra vägen. Och vi måste plussa ihop de sannolikhetsamplituderna. Du som tycker det är abstrakt, låt oss ta ett konkret exempel. Vi ser att matris A är det här och matris B är det här. Vi följer den här regeln uppe. Då ser vi att rad 1, spalt 1 i matrisen C nu är alltså 0 gånger 1 plus 1 gånger 1, vilket är 1. Medan rad 1 spalt 2 i matris C är 0 gånger 0 plus 1 gånger 2 som är 2. På samma sätt rad 2 spalt 1 i matrisen C är 1 gånger 1 plus 0 gånger 1. Och rad 2 spalt 2 i matrisen C är 1 gånger 0 plus 0 gånger 2 som blir 0. Så det här är matrisen C om det här är matris A och matris B. Så vad händer nu om vi tar dem i andra ordningen? Då kan du själv visa det. och Då ser du att de inte är kommenterade. Det vill säga när vi gånger ihop dem i andra ordningen, A gånger B kontra B gånger A, så får vi en annan liten tabell. Och betydelsen av att två matriser är lika är att alla fyra elementen i en 2x2 två två matris är lika. Så det räcker alltså inte om några råkar bli samma. Om alla elementen inte är samma i den här 2x2 matrisen som vi får från den här gångringen, då kommenterar inte matriserna A och B. Mer avancerat fördjupar det i den här Wikipedia-sidan. Det där var egentligen slutet på den här första lilla övningen i att visa för dig själv att matriser inte kommenterar. Men vad har det att göra nu med läge och hastighet och det där? Ja, det är Max Borns gravsten. Och för att diskutera mer i detalj hur du kopplar, så vill jag först hänvisa till de mer avancerade videorna. Du som kanske redan sett den och tyckte det var svårt. Låt oss fundera lite mer kring var det här med matris kommer ifrån. och Du som tycker att du redan förstår det, det kan vara att du har tänkt för okritiskt. En som stöter på det här för första gången kan tänka, varför den här konstiga regeln? Om jag definierat matris multiplikation så att det var bara att gånga ihop ett, ett elementet med ett, ett elementet, så får jag ett, ett elementet, vilket alltså inte är den officiella regeln för matrismultiplikation. Då hade matriserna kommenterat. Så det är absolut centralt här att vi använder den här till att börja med lite konstiga regeln för matrispublikation. Och från det här perspektivet är det lite mer av ett sammanträffande verkar det som. Att just den här regeln, som matematiker redan har uppfunnit, råkar vara den regel som Heisenberg stöter på när han ska beskriva dubbelspatteexperimentet med elektroner. Så låt oss ett ögonblick fundera kring var kommer matriser ifrån? ifrån. Redan kinesiska matematiker för länge sedan använde vad vi idag skulle kunna kalla en matris för att lösa linjära ekvationssystem. Det moderna konceptet av matris är inte så gammalt, kanske 1800-tal. Så för dig som inte är så van vid det här, och även för dig som vet det här redan, låt oss bena ut det här lite mer i detalj. En matrisekvation, där vi nu tar en enklare matrisekvation, inte a gånger b utan en vektor, som bara har en spalt och inte två spalter, men vi har samma multiplikationsregel. Det här är ekvivalent med det här linjära ekvationssystemet. Det vill säga givet a, b, c, d, z, w. Vi ska försöka hitta x och y. Och det som jag vill att tänka konkret, x och y kan exempel vara hur många du ska ha av någon viss vara. Och A och b kan vara hur mycket de kostar och z är hur mycket pengar du har. Medan c och d är hur mycket plats de tar, varorna, och det här är hur mycket plats du har. Och Då vill du hitta hur många du ska ha av de här två varorna. Så låt oss ta matrisen a från tidigare som exempel. Vi, vi ser att de här värdena är de här värdena. Så antar vi ett z och w där. Och det där. Motsvarar det här ekvationssystemet. Där jag har bara stoppat in precis det som står här, a, b, c, d. Är 1, 0, 1, 2. 1, 0, 1, 2. Och så har jag tagit det här exemplet, 1, 3. Vi kan skriva ut det här lite snyggare. Där det står 0, det tar vi bort. Så står det här bara x lika med 1. den andra står det x plus 2y lika med 3. Nu kan vi stoppa in det här första värdet i den här ekvationen. Så vi har 1 plus 2 gånger y lika med 3. Utöver 1 till högerledet. Och vi får att y lika med 1. Så den elementära en elementär lösning. Och matriser är bara ett för vissa mål mer effektivt sätt att lösa samma sak. Så låt oss jobba lite mer allmänt med det, allmänta, det här exemplet. Om vi antar att a inte är med noll, så vi får dividera med a. Så kan vi lösa ut x ur den första ekvationen. Jag, har gjort det, jag flyttade b gånger y till högerledet. Det vill säga subtraherade b gånger y från bägge sidorna. Då delar jag med a. Då får jag ut x. Det är alltid något som säger att en division med noll är väl oändligheten. För att man ska kunna säga att det är någonting i stil med oändligheten så måste man ge ytterligare regler. Så det grundläggande påståendet är att det är odefinierat med vanliga regler för division. Vi stoppar in den här lösningen här. Då får vi den här ekvationen. Och nu kan vi multiplicera den här med a. Då får vi den här ekvationen. Vi har antagit redan att a inte var noll så inget konstigt hände. Och nu kan vi multiplicera ut den här parentesen. Så får vi c gånger z som första term. Då får vi c gånger minus b gånger y. Men vi ser att vi har en till term här med y. Så vi kan bryta ut y ur de två termerna vi har nu. Och Så får vi det här. Och Den här ekvationen är allmänt användbar. Men låt mig ta ett exempel. Om vi till exempel letar en lösning då z av w är bägge noll. Om vi inte vill att y ska vara noll så måste koefficienten framför vara noll. Så det här ställer ett villkor på vår matris. Och Det går lite emot den här idén med att de här var givna. Så är de givna av läraren så ska vi inte kritisera uppgiften så att säga. Men å andra sidan, det var ingen som sa till Heisenberg vad det skulle vara för matriser. Så ur forskningssynpunkt måste vi också befatta oss med frågan. Räkna ut vad matriserna ska vara från någon slags fysikargument. Just nu håller vi oss i det här uppgiftsupplägget. att De här är givna, så ska vi hitta x och y. Så då betyder det här bara att vi kan bara betrakta en viss specialfall av de möjliga uppställningarna här. Där det här gäller. Den här kombinationen a gånger d minus b gånger c kallas matrisens determinant. Ta den som en liten princip. Nu kan vi leta en lite allmänare lösning. Där Z och W kan uttryckas i x och y med en viss konstant k. Så Det är också ett specialfall om det ska vara samma konstant k där och där. Inte den här allmänna lösning. men vi kan leta en sån lösning. Och Då ser den här ekvationen ut så här. Det är samma x och y där och där. Det här kan vi nu skriva om på ett lite lurigt sätt. Om vi inför det som kallas identitetsmatrisen som gör ingenting. Testa med dina matrismultiplikationsregler att gångrar den här vektorn med den där matrisen så får du tillbaka samma vektor, xy. Och Det här kallas till exempel i Söskens bok i för identitetsmatris. Det är identiskt vad du får efter att med den. Så Med det här lilla tricket kan vi nu göra följande till synes drastiska manipulering. Vi flyttar över allt vi har på högerledet till vänsterledet. Då kommer k att subtrahera a och d här på det här sättet. Så blir det kvar noll i högerledet. Tycker du det verkar konstigt? Jag återigen, använd dina regler, gånger ut där och se att det blir samma sak som det här. Nu kan vi använda den här regeln här uppe fast vi inte är ute efter den lösningen bara då det är noll. Så nu ser det ut så. Det, vill säga det är intressant att studera fallet då determinanten av det här är noll. Det determinanten av det här är ju det här gånger det där minus det där gånger det där. Den här regeln av vad en determinant är. I den här andra andragradsekvationen för k, Men gånger ut det här så får vi plus k kvadrat. minus a plus d gånger k. Plus a gånger d minus b gånger c. Med noll. Så om vi letar en lösning av den här formen så har vi nu en eindrandergrads-ekvation för k som bestämmer när det finns en sån lösning givet a, d, b och c. Då kan vi sammanfatta det här och det här kallas alltså ett egenvärde k. Så om vi hittar ett egenvärde k så är det något speciellt hos den här matrisen att när vi gånger ihop de här två så är det samma sak som att gånga bara med ett tal. Vanliga tal de konverterar förstås. Så på ett sätt kan vi tänka på det som att det som ligger bakom det här egenvärdet, det är den här matrisen. Eftersom det är en anagoras ekvation så kan vi ha två stycken egenvärden för en 2 gånger 2-matris. Och Vad hade det att göra med kvantfysik? Jo, mätning ger aldrig någon matris. När vi säger att x och p eller energi eller något sånt, representeras av en matris så menar vi aldrig att en mätare i labbet är utslag en matris utan mätarna i labbet är alltid utslag någon siffra. Det Heisenberg och också Born och Jordan säger att det som ligger bakom är på något sätt matrisen, där x-matrisen och p-matrisen inte konverterar. Men när vi mäter så mäter vi alltid ett egenvärde. Då egenvärde betyder ett tal k som uppfyller den här ekvationen i fallet med 2 gånger 2 matriser. Låt oss ta ett till sista exempel och så kopplar vi tillbaka till den här första frågan om läge och hastighet. matriserna kallas sigma z och sigma x. Och de ser ut så här. Inget jättekonstigt. Tolkningen av den här första är att energin hos ett kvantspin som är ett magnetfält som pekar i z-led, proportionell mot den här matrisen. Men då ska man ha den här frågan, hur kan energi ges som en matris? När vi mäter energin så får vi någon värde. Det är är en annan matris som representerar spin i x-led. Som en parentes i kvantkretsar betecknas de här pauli z och pauli x. Och Det det här betyder är att om den här matrisen gånger den här vektorn, som jag skriver så här, som vi representerar upp, får vi egenvärdet plus 1. Det vill säga, så står plus 1 framför det här. Så att du håller med om den här matrisekvationen. På samma sätt, Spen ner, om vi representerar det så, blir det sådär. Och då kan vi bryta ut ett minustecken se att vi får samma sak som vi hade först. Så Därför har spinn ner har egenvärde minus 1 när vi studerar den här matrisen. De två möjliga egenvärdena av sigma Z är plus 1 och minus 1. I mätningar av spen så får vi alltid bara de här plus 1 eller minus 1. Vi får aldrig 0,7 eller något sånt. Så det kan på sin höjd uppstå som medelvärde över många mätningar. Men varje enskild mätning ger bara resultaten plus 1 och minus 1. Det är aldrig någon matris som mätvärde. Om man bara pratar om sigma Z så verkar allt det här bara som en trasslig omskrivning av det vi redan vet. För det står ju plus 1 och minus 1 redan här. Kolla i x-led så blir det mycket mer spännande i x-led med den här matrisen så får vi det här resultatet. Det vill säga Vi kan inte uttrycka den här vektorn vi får, det jag kallade Z och w förut, som någon konstant gånger de här. Så det här betyder att, att ha ett spin i z-led och mäta det i x-led, så det är det någonting kvantfysiskt som inträffar. Det man ibland kör fast i och tror att det därför inte går att utföra mätningen, det är fel. Så det går absolut bra att ta ett spin i z-led, mäta det i x-led. Och vi får fortfarande bara svaret plus och minus ett. Men det är obestämt vad vi får. 50 av gångerna i medeltal kommer vi få plus ett och 50 av gångerna kommer vi få minus ett. Om vi mäter vad x ledspinnet är hos ett spinn som är i tillstånd till exempel upp. Och Det kan du själv visa nu genom att försöka hitta egen tillstånd till Sigma x. Det är för det som är ser av mer avancerat. Det står mycket mer om det här i sysken. Utan Det jag försökte extrahera här var bara att säga vad det är som egentligen mäts det här med egenvärden, det var det man faktiskt mäter i experiment. Matriserna innehåller någon, någon ytterligare information som också säger huruvida det är obestämdhet eller inte. Och De här två matriserna kommuterar inte som du själv kan testa. Så För att sammanfatta, när matriser inte kommuterar, ordningen spelar roll som man gångar ihop dem på. Då implicerar det en obestämdhet hos de motsvarande mätningarna. Och Det är därför jag vill ha olika symboler här. Ibland sätter man X-hatt eller någonting. Men jag har ett stort X här och ett litet X här. För att säga att matrisen är inte så att säga, identisk med det man mäter. Man mäter alltid ett egenvärde. Matrisen är inte det man mäter men det på något sätt fångar det här förhållandet mellan de här storheterna. Exemplet med Pauli-matris som jag nämnde nyss är relevant för obestämdhetsrelationen för spinn. Den ursprungliga obestämdhetsrelationen var just det här lägre rörelsemängd x och p. Eller lägre hastighet. Men jag gör inte det här för att matematiska svårighetsgraden blir större då, för läge x är en kontinuerlig variabel. Så det blir differentialekvationer och inte bara sån här matrismultiplikation utan derivata och integral. Men man kan komma ganska långt med vad jag kallar Weinbergs grova approximation eller diskretisering. Om vi sätter att det bara finns två lägen här och där. Så finns det bara två hastigheter, stopp och åk. Då är matematiken mer som spinn. Att mätning av här gör att det blir obestämt om det är stopp och åk. Det vill säga, du kommer att få 50% stopp och 50% åk. Du vet ingenting om det kommer att bli stopp eller åk. Och Det här exemplet är taget från Weinbergs bok bookstreams from Final Theory. Du som vet mer om det här kan bli förvirrad hur man kopplar ihop det här. Det precisa påståendet han har i åtanke är just Fourier-analys. Om du vet väldigt noggrant vad en våg har för frekvens, vilket motsvarar färg i optik, så kan du inte säga exakt var vågen är. Och tvärtom, att för att bygga upp en våg som är väldigt lokaliserad, väldigt ihoppackad, så måste du använda många olika basvågor eller frekvenser. Kan du ingen analys så kommer man ganska långt med bara den här typen av påstående, som du då kan försöka koppla till Wolfgang Paulis matriser.